Ja, kära vänner, är det inte fantastiskt, så säg. Det är sommar. Verkligen sommar. Det är julimånad, till exempel. Det händer saker i vår omvärld. Och vår omvärld märker det. Vår omvärld klarar av att korstabilera. De klarar av att sätta ihop optiken för att se vad det är som händer i världen och varför. Nu gäller det att vi, den svenska befolkningen, klarar av att göra detsamma. Vi skriver den 2 juli 2021, och då minsann, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, vi ska som vanligt börja med att tacka för ert arbete, er insats för att föra folkbildningsprojektet vidare. Ge inte upp, öka insatserna. Det är så vi kommer framåt. Tack för att ni följer den här kanalen. Tack för att ni följer Facebook-sidor. Tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegram-tjänsten. Det är en otroligt omvälvande tid. Och precis som vi postulerade så blev det en riktigt, ja, glam och gala föreställning för techjättarna den här veckan. Som inte ens är sluten. Det kan ju inte bli bättre möjligen. Man kan säga att de har fått så de, ja, det här tuggar de inte is i brårasket faktiskt. Det har blivit lite grann, skulle man kunna säga, men mer om det senare. Vi börjar lite lokalt idag, tror jag, faktiskt. Och varför gör vi det? Jo, därför att i Norrland, där har vi ett Indien. Och i Indien, i Norrland, så vad ska motsvara då Calcutta, eller vad är det då som står på? En indisk stad, alltså den stora stan i Indien då, det är Sundsvall. Vem grundlade den här stan Sundsvall förresten? Jo, han heter visst Axel Oxenstierna, by the way alltså. Så var det, och nu har du det här, man kan ju säga så här, det sitter ju inte i tapeterna där, va? Det gör det ju inte, utan det här handlar ju om att det här är ju själva stommen i, så att säga, det den samhällsuppbyggnaden. Och följdriktigt så blir det ju en del komplikationer i så mått med tiden naturligtvis, när det här uppdagas och så att säga informationen börjar röra sig på horisontalplanet på ett helt annat sätt än vad den har gjort tidigare. Och ja, vad ska vi säga? Chefsbråket i Sundsvalls kommun eskalerar. Facket kräver åtgärder. Det här kan inte få fortsätta. Och det här är lite märkligt alltså. Det är, behöver ju inte vara så att det är den här utpekade personalchefen som är tillsatt för ett par år sedan. Det behöver ju inte vara nödvändigtvis vara så att det är den personen som är, så att säga, den bristande delen i den här kommunikationen. Det kan ju till exempel vara så att institutionaliserad korruption av någon okänd anledning skulle ha smugit sig in i Sundsvalls kommuns administration, eftersom de har rimligtvis haft rätt lång tid på sig då och så att säga borra sig in i samhället där. Och det är ju möjligtvis så att det här är till och med någonting som är av sån stor signifikans att det är uppmärksammat i andra länder. Vi kan ju till exempel notera att på Ortviken så köptes ju de här pappersmaskinerna då, av tidningspappermaskinerna då. De köptes av kineser, och man kan väl säga så här att är det någon tid som man förmodligen inte vill ha tidningspappersmaskiner igång som producerar tidningspapper som kan göras i tidningar då lite överallt, hit och dit och sådana här saker. Så är det väl just nu i Kina kanske. Man är i Kina ganska benägen att bli av med den djupa staten, och det kommer vi också komma tillbaka till i det här. Men som sagt, det här är någonting som har skett
inom ramen för en väldigt noggrann och långsiktigt utvecklad strategisk planering. Och där kan man väl utgå ifrån att det här är en del i det hela spelet då, och spelet när det gäller Sverige. Och någonstans så har ju då Kubal till exempel en norsk, eller hur säger man, har de inte alltid, en rysk grund då numera. Och säga vad man vill, men det kan inte rimligtvis vara så att de här har missat det här helt och hållet. Och när Sergej Lavrov på möte med Ann Linde påtalar att de förväntar sig det svenska statens stöd till Kubal i Sundsvall, då är ju det lite udda att han nämner ett företag på det viset, eller på så vis. Och det får man väl kanske mäta på lite olika sätt faktiskt, och titta och vrida och vända lite på, för det kan ju vara så att han har sikte på någonting. Och ja, det är nog så att det har tänkts till tidigare, så är det, och det ska man inte underskatta. I Norrland har vi ett Indien, det är det utgångsläge man får ta i betraktelsen av sådana här frågor. Och jag tror att man tjänar på att försöka hålla blicken lyftad nu, att inte grotta ner sig i små detaljer faktiskt. Och ja, när Tucker Carlson så sagt går igenom det här med att han är avlyssnad av NSA, så får man ju tänka på vad NSA har varit och vad NSA är till exempel. Och man får tänka på den roll som Edward Snowden har spelat i det här utvecklingsförloppet. Och då ska man kanske inte göra riktigt som amerikanska analytiker, att helt förbise förhållandet med telekominfrastrukturen och kontrollen över den. I så mått, och det blir lite för banalt, och det blir inte mindre banalt när man sen konstaterar de grejer som vi kan konstatera idag i dagens mys då. Ja, det blir lite eljest liksom sådär. Ja, och nu har den djupa staten tappat kontrollen över det här, och det är många saker som går att knyta ihop väldigt, väldigt enkelt nu. Det är inte svårt. Det finns i helt öppna källor. Källor som till exempel inte går att kritisera för de som försvarar den djupa staten. Det har gått så långt. Vi är så nära målgången i det här. Eller i alla fall början på slutet, eller vad jag ska kalla det för. Sen börjar ju allt här andra alltså med, det fortsätter att ta vid, upplysningen. Det går inte att ha den här konfigurationen på, ja, det psykosociala tillståndet i landet. Det går inte, det duger inte längre. Det går inte att stirra sig blind med skygglapparna på alltså. Man måste ha ett vidare perspektiv. Man måste ta hänsyn till omgivningen. Man kan inte bara se längs sitt eget snöda egenintresse. Riktningen eller, ja, tangenten för det då, tangentens riktning. Det går inte helt enkelt. Man får lyfta blicken. Det är bara så. Vi har som sagt en historia som är otroligt förvriden i förhållande till en historieskrivning som är otroligt förvriden i förhållande till verkligheten. Och det i sin tur gör ju att människors uppfattning om verkligheten, den är ju liksom, ja, vad ska vi säga, lite förvriden skulle man väl kunna säga om man är snäll då. Och ja, det är väldigt, väldigt svårt det här med stat och land, folk, befolkning. Det är olika ord alltså, de har olika innebörd. Och det där måste man göra klart för sig, ordentligt. Det här är begrepp som, ja, de är helt oprecisa. Det är glidningar hela tiden i tolkningarna. Och det här sker med ett syfte. Att förleda. Det är vad det handlar om. Och så har det hållit på. Och ja, vad ska vi säga? Det är många, många människor som tycker många saker naturligtvis. Och nu ser man ju naturligtvis rätt tydligt att de här människorna som kanske inte är så förtjusta i hur
beskrivning av verkligheten kommer att gestalta sig då, och vad för typ av problemformulering som kommer att verka rådande eller ledande. De snävar naturligtvis in på sina perspektiv. De blir så att säga ännu mer trångsynta. Och ja, mer renodlat egennyttiga helt enkelt. Och det är som sagt, det är ingenting som gynnar samhället och den långsiktigt hållbara utvecklingen för de många helt enkelt. Ja, vi kommer tillbaka till det hela tiden också, och något annat vi kommer att komma tillbaka till, det är att den tidigare försvarsministern Donald Rumsfeld, den amerikanska försvarsministern tidigare, är död. Och det kan man ju tycka kom ju väldigt lämpligt i tiden, men vi kommer tillbaka lite om det, och vi ska fördjupa oss lite i Donald Rumsfeld och vad han har pysslat med egentligen. Och han var ju då försvarsminister under Bush-administrationen till exempel, och han var ju med då i det här 9/11-spektaklet, och det kommer vi tillbaka till också. Och det ser ju ut som att jubileet, 20-årsjubileet för det här kommer att bli, ja, ska vi säga, minnesvärt alldeles säkert, även om de flesta av oss faktiskt vet varför egentligen så där. Och ja, det kommer som sagt tillbaka senare i den delen. Och jaha, det är en amerikansk långivare nu till exempel som tycker att de tänker skriva av alla lån. Och det här med att lösa överskuldsättning med mer eller fler eller ytterligare räntebelastade lån, då de kortare krediterna får betala för de längre krediterna helt enkelt. Det är ju kanske svenskt möjligtvis, men nej, i verkligheten så går det inte hem särskilt mycket längre tid än vad det har förflutit nu. Alltså vi är där vi är, och ja, resten av världen har hajat det där på ett kanske, ja, mer utvecklat sätt än vad den svenska befolkningen har i alla fall. Och vi kan väl säga någonstans att vi har ju tjatat rätt länge om det där med att det här med att ha enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som allmänt betalningsmedel, det är väl kanske svenskt egentligen. Och vi var ju naturligtvis först med att ha en nationell centralbank. Och det där såg vi till att sprida ordentligt under stormaktstiden. Finurligt och bra gjort. Fint helt enkelt. Ja, den historiska aspekten på det här har vi tagit upp, och vi kommer ta upp den igen, vidare föreläsningar och så vidare. Det kommer väl att bli nu här när så att säga lättnaderna faller på, så kommer det att bli en ökad aktivitet i den änden. Naturligtvis en hel del resande för oss, men det är så det måste gå till. Alltså vi måste träffas och vi måste prata och utbyta information med varandra. Och det blir väl då i samband med föreläsningar och så vidare som kommer att ta vid nu här. Och ja, vi börjar väl då i Sundsvall passande nog då nästa helg då. Det kan ju vara något att tänka på i det här. Som sagt, att skriva av skulder är ju den enda vägen som finns ur det här. Det finns ingenting annat. Den produktiva ekonomin klarar inte att möta kraven från den finansiella ekonomins tillväxt. Alltså de ökade finansiella kraven, det vill säga de ökade räntekostnaderna eller de ackumulerade räntekostnaderna. Det blir för dyrt helt enkelt, det går inte. Och ja, vad ska man göra? Se till att stoppa på ännu mer sådana kostnader så blir det jävligt mycket bättre. Det kan man kanske skita i då. Det är nog lika bra faktiskt. Men man kan ju försöka om man måste då. Och Länsförsäkringar Bank slipper ersätta bedragen bankkund, det är dagens juridik. Och det där är lite konstigt det här med BankID, och man kan väl säga så här att när BankID är en gällande identifikationsnorm då, eller vad ska man säga, det är normen för att identifiera sig på nätet, då kan ju vi säga då att det är ju lite pinsamt då om man, för den som inte har någon koppling till banken på det sättet. Det blir ju lite svårt kanske. Det kan man säga så här. Det är nog, får nog ses som ytterligt moraliskt tveksamt. Det är trots allt så att banken är och förblir en enskilt, eller ett enskilt vinstmaximeringsintresse. Och att då det enskilda vinstmaximeringsintresset ska gå före den medborgerliga rättigheten, det är väl kanske,
av, som man säger. Det är så jävla tappat så det liknar ingenting. Det är helt jävla lost. Men det är, än så länge har vi det, men det kommer inte vara särskilt länge till på det viset. Det kommer inte fungera helt enkelt, och folk kommer förstå att det här är någonting som är helt åt helvete ur ett humanistiskt moraliskt perspektiv. Det går inte helt enkelt. Det är stopp den vägen. Och det finns hur många exempel som helst nu som radar upp sig. Det här är naturligtvis en styrd folkbildning. Såklart det är, och det börjar ni väl märka nu vid det här laget. Fler i alla fall börjar märka det. Och ja, i den här frågan om handeln då, som den så välgörande handel och vi måste konsumera och så vidare. Och där är det ju någonstans så här också, att nu när man från Aftonbladets sida skriver att var fjärde klädbutik har försvunnit och den här butiksdöden fortsätter då, och det är också, dels är det ju, det är en sak, de butikerna behövs ju inte i samma utsträckning nu längre, och den här konsumtionen, den behöver ju inte öka för något, av något annat skäl än att tillväxten måste öka. Men handel är trots allt inte värdeskapande. Det skapas inga värden av handel. Det omfördelas bara värden. Och i slutändan är det så där, då är det den som sitter i grunden på produktionskedjan som börjar betala för det här. Så länge så att den går under. Det är ju så det fungerar. Och ja, handel är inte mervärdeskapande och klädbutikerna försvinner. Och då ska man väl säga, då är man ju nere på den nivån som Hennes och Mauritz är på, att man använder ju då gediget med barnarbetare och såna här grejer för att hålla det här under armarna vidare. För man vet ju inte riktigt vad man ska göra. Vad man än gör nu innebär ju så att säga en förändring, och all förändring från det här läget innebär att de som har dragit den största nystan hela vägen till hit kommer att få en försämrad situation. Och det är ju kanske inte någonting som är jättepopulärt hos enskilda nyttomaximeringsintressen. Det är så att säga det omvända då. Och ja, forskarna slår larm i Aftonbladet då. Det är så slår coronan mot jobben. Och det är ju då till exempel att de här butikerna försvinner. Automationen kommer att ta vid. Och dessutom har man den här situationen då att det här systemet befinner sig i stagflation. Alltså realekonomisk deflationsbaserad stagnation alltså. Och finansiell tillgångsprisinflation samtidigt. Och ja, sug på den du, Maggan. Det kan du fortsätta med helt enkelt, för du kommer att få stå för det här i den meningen i alla fall. Och ja, det är svårt, och jag tror hon har lite svårt hemma i den delen. Jag menar Rickard Friberg-typen som har Jakob Wallenberg-professuren på Handels. Det är nog svårt att motivera trovärdigheten i alla lägen, i alla nödvändiga riktningar om vi säger så. Det blir lite mellan stolarna, finns det anledning att misstänka, tycker jag. Men det är som sagt inte våran pilsner att hantera. Det får de göra själva, helt enkelt. Jag har uppgifter då i Aftonbladet, rekordstort narkotikabeslag i Lada. Det är ju lite speciellt kanske så, och det här att det här börjar dyka upp på det här sättet innebär ju att det har ju någonstans skett en förändring i informationsunderlaget som man agerar på. Och det är ju frågan då om det här informationsunderlagets förändring, vad beror den på egentligen? Vad är det som har gjort tidigare att man inte kunnat hitta de här sakerna? Varför har det nu helt plötsligt blivit så mycket enklare? Och sanningen är väl den att, eller verkligheten är den att från den 10/11/2019 så var det ju så att säga ett läge som blev öppet och gjorde mycket annorlunda, och man var ju snar ut från svenska politikers sida och säga att det här var ju inte bra, det här med att amerikanska justitiedepartementet tog kontroll över Ericsson av det, ett bland annat av det skälet då att nu kunde ju faktiskt USA tvinga Ericsson att avlyssna en massa saker. Den kapaciteten tycks man ha uppfattat att de har i alla fall då. Redan då hade de det alltså. Och ja, vad ska man säga? Det kan man ju tänka sig att de har gjort, ja. Det är nog inte orimligt. Fast nu har de nog lyssnat på annat än vad de gjorde tidigare. I vårt fall i varje fall i en mycket större utsträckning än tidigare. Och det är ju
lite uppenbart, och det måste man komma ihåg i de här sammanhangen, och speciellt då när det gäller narkotikahanteringen, för den är till en uteslutande del styrd av underrättelsetjänstkollektivet och de banker som finns kopplade till den här narkotikatraffickingen. Ja, och det här är ju någonting som styrs någonstans ifrån, och som så mycket annat så är det ju så att kärnan sitter där den sitter. Men det kommer vi tillbaka till. Det kommer bli mycket tydligt på slutet här med Donald Rumsfeld och hans förehavanden, om han har sagt och inte sagt i olika sammanhang. Det är ju dråpligt värre nu, helt enkelt. Och ja, det är avlyssning, övervakning. Och det är tillgången till den övervakningen som har förändrats, så att säga. Det har kommit in aktörer med helt andra syften som har fått tillgång till de här uppgifterna, och helt andra målgrupper har hamnat under lupp. Det är ju vad som har hänt rent praktiskt. När det gäller de här advokaterna som hade lierat sig med gäng då och åkte ur advokatsamfundet, så är ju det lite sådär eljest i den delen. Och man skulle ju kunna tänka sig så här då, att eftersom ingen advokat i det här landet i princip då har ställt sig upp och sagt att det här är ju fundamentalt fel, alltså ungefär som Robert O'Brien, för detta nationella säkerhetsrådgivaren i USA, säger då, det handlar om det svenska rättssystemet. Det är någonting som den svenska advokatyrflocken då, de missade det helt enkelt bara, det var så. Och alla kreditjurister missade det här med skuldmättnaden också. Man kan man säga så här, att svenska jurister måste nog närmast börja betraktas som en moralisk särart på planeten som har betett sig som de har gjort. Och det känns oerhört svårt att tro att de kan vinna tillbaka någon form av förtroende för någonting. Alltså det är ett sånt lågvattenmärke, så det, ja. Det är, som man säger, det är ett plimsollmärke av rang, helt enkelt. För er som gillar sjöterminologi då. Men de här advokaterna då, som har lierat sig med gängen och straffas stenhårt genom uteslutning av advokatsamfundet, huruvida det är stenhårt eller inte att bli utsluten ur ett samfund som inte har lyckats slå larm om tillståndet i det svenska rättssystemet i en större utsträckning. Ja, man ska väl säga så här, det kan nog betraktas på fler än ett sätt, om man säger som så då. Och det man kan tänka sig det här, att ja, de kanske visste att avlyssningen skulle ske. De kanske kände till att det här Enkron-operationen skulle äga rum. Hur blir det då då? Då förändras ju allting rätt ordentligt. Alltså förutsättningarna för betraktelsen blir lite annorlunda. För det hade ju med avlyssning att göra. Det hade det ju så här. Och svenska politiker, de tyckte att det fanns en risk att amerikanska justitiedepartementet skulle tvinga Ericsson till att avlyssna. Man drog ju upp Kina då till exempel, och såna här grejer, att de skulle avlyssna Kina och sådär. Ja. Men det kan ju tänkas vara så att de har gjort det på fler sätt det här, och funnit på fler ställen här också. Till och med det. Så kan det vara. Ja, vi får se om det blir något mer av det här. Men det kan vi vara helt säkra på faktiskt. Och ja, på tal om Kalle Anka och vad som är så att säga etablerade institutioner då i det svenska allmänna medvetandet, så kan vi säga så här, att Nobelpriset är ju en sån institution som är tämligen högt hållen fortfarande. Det kommer att ändra sig snart, helt säkert. Men är fortfarande ganska högt hållen då. Och ja, vad ska man säga? Det var ju så att Al Gore, han fick ju ett panikanfall häromdagen då, och började skrika och skräna om det ena och det andra. Och Al Gore, han fick ju ett Nobelpris då i fred då för miljön då. Det var väldigt bra med utsläppsrätter som han själv sålde. Men han var ju inte liksom någon, han fick vara en frontfigur. Det var ju som vanligt, det är någon annan som sitter på själva handelsfunktionen då. Ja. Så, och ja, vem kan det vara? Och det är ju dags för Sverige att vakna lite grann i de här sammanhangen. Och när då det här fantastiska Grycksbo pappersbruk minskar fossila koldioxidutsläpp till noll, och då får en ekonomisk bestraffning av EU, så kan man ju säga att
Ja, det är ju lite tokigt. Och det här handlar ju om att de här då ska inte, det handlar ju inte om papper då i det här pappersbrukssammanhanget, utan det handlar om handel med utsläppsrätter. Och ja, det blir en ny avtalsperiod för systemet med handels- och utsläppsrätter, så finns Arctic Paper inte längre med då i det här. Och det är när de har kommit ner till nollutsläpp får man inte vara med och handla i det här systemet. Och det tycker ju alla det som är girar då. Att, ja, det är ju för jävligt, de skulle ju tjäna en slant liksom. Och så glömmer de bort själva grejen med vad det här är för någonting. Ja, men om man inte använder sina egna utsläppsrätter, då kan man sälja dem då på den här marknaden. Ja, och så kan en annan släppa ut mer alltså. Ja, men ja, man kan bli lite svettig för mindre än så. Det är helt säkert faktiskt. Ja, och ja, det hade gett en extra inkomst till Arctic Paper, men den försvinner nu och det här ska prövas i domstol, och då stämmer Arctic Paper då EU-kommissionen för att kunna reda ut det hela juridiskt, och det är ju lite sådär kanske. Men som sagt, den här girigheten då, eller egen nyttan begäret där, den gör ju liksom att det här perspektivet, det blir tämligen snävt med tiden då sådär, och ja, till slut så har det blivit tvärblint då. Och ja, vad ska jag säga? Det kommer ju att reda sig naturligtvis, men man tycker ju att ändå kunde det väl gå lite enklare. Men, det gör inte det, utan vi får väl ta det här som det är, helt enkelt. Jaha, Frankrike tar täten i kampen mot Googles makt, säger man på SVT. Och det kan man ju tycka är lite, ja, märkligt sådär. Och det är prioriserande det här då som har kommit i en fransk domstol det här, och ja, Konkurrensverket då, och det här är ingenting som Google, ja, bestrider då. Det är ett historiskt beslut, det är det första som rör den digitala annonsmarknaden som är komplex och svårgenomtränglig. Det är också historiskt för det första gången som Google begär förlikning, alltså de erkänner att det är så här alltså, som innebär att man inte bestrider anklagelserna då, det säger franska Konkurrensverkets generaldirektör Isabelle de Silva till SVT. Och Google anklagas för haft många hattar på sig samtidigt då, och ja, som annonsyta som köparmäklare, för den som vill placera annonser, som säljarmäklare och för det som vill köpa annonsplats, och som marknadsplats för där de här parterna möts då. Och enligt franska Konkurrensverket har företaget nyttjat denna dominerande ställning till fördel för sig själv i transaktionerna. Och det här kommer alltså samtidigt som det händer en massa andra grejer parallellt då. Det är återigen det här gamla vanliga. Vi måste titta på de parallella perspektiven för att förstå helhetsbilden. Det duger alltså inte att göra som man gör på många håll nu, att snäva in det här. Va? Det är invandrarnas fel, det är pedofilernas fel, det är klimatet och så vidare. Så det här med enfrågehantering i de här sammanhangen när allting handlar om någonting större. Det handlar om den djupa statens olika modus operandi för att skapa politiska kulisser eller sminkade grisar då, för att få människor att, ja, helt enkelt snäva in. Vi ska inte ses så mycket vidvinkel på saker och ting här. Och ja, Google Cloud, och det är Google, det är samma Google, alltså det är inget annat jävla Google, utan det är Google. Ja. Google Cloud ska tillsammans med den svenska nätjätten Ericsson utveckla molnbaserade lösningar för 5G och Edge till företag inom telekom och kommunikation. Detta enligt ett nytt globalt strategiskt partnerskap. Det här meddelar båda teknikjättarna i ett pressmeddelande på tisdag eftermiddagen. Partnerskapet ska föra samman Google Clouds molnplattform och Ericssons 5G-portfölj, och tillsammans ska de kunna dra nytta av varandras tekniker och på så sätt vässa sina erbjudanden inom 5G och Edge. Google betalar alltså licensavgifter till Ericsson, så ingen tror att det är något annat här nu. Alltså. Ja, det har nu i detta pilotprojekt ute i Italien just för att utveckla molnbaserade 5G och Edge-lösningar för telekomoperatörers verksamheter inom fordonsindustri, transport och andra branscher. Och ja, det är fantastiskt att se naturligtvis, och vad ska jag säga? Ja, Ericssons Nordamerikachef Niklas Huveldopp säger att partnerskapet gör att de tillsammans med sina kunder kan utnyttja företagens kombinerade möjligheter för att lösa verkliga affärsutmaningar för konsumenter, företag och samhället i stort. Och nu är vi ju kanske lite tveksamma till det där med, ja, samhället i stort, om det verkligen ligger med i planeringen på så sätt, utan det ligger ju naturligtvis som alltid med i den mån
eller i så mycket eller en sån omfattning att människor i allmänhet inte ska revoltera mot förändringar. Det är ju så det är. Och så i viss mån är det ju sant att man gör så då, man ser till samhället då. Men det är ju inte för samhällets skull, utan det är för sin egen skull. Det blir lite annorlunda då, kan man säga. Och risken är då att man så att säga istället strävar efter att verka efter utan att synas då i det här. Ja, och det där är ju en grej som är speciellt en sån här vecka, och Ericsson står ju alltså under kontroll av det amerikanska justitiedepartementet sedan den 10 november 2019, ska man ju komma ihåg då. Nu är det fest, för den 1 juli kan man få sitt covid-bevis, att man har vaccinerat sig då. Och ja, det där är ju någonting som bygger på det här PCR-testet som inte fungerar för att mäta någonting överhuvudtaget knappt. Men ja, i alla fall inte att mäta det man påstår att det mäter i det här fallet. Och som vanligt lägger vi inga aspekter på den här virologiska frågan på så vis. Det är bara onödigt, för det är, nu kan man hämta ut sina vaccinpass alltså. Och ja, så skrev man ju häromdagen då på SVT, och det var väl uppmuntrande för alla som tyckte att det här var viktigt då. Och de har kanske inte riktigt insett att det här är jordens genom tiderna största IQ-test som rullar vidare nu alltså. Det kommer med ganska så stor säkerhet vara på så vis att finnas i det här registret för de här, bland de här människorna som har så att säga tyckt att det här var en fin idé. Det är inte nödvändigt så att det kommer bli någonting man ska skriva upp i CV:t. Men det är för sent nu, för det finns redan där så att säga. Och det kan man ju tycka är lite bra också. Man får tänka på vad man gör faktiskt i så motto. Skoningslösa blickar på Sverige från Tyskland i SvD. Och blockpolitiken är uträknad, bostadspolitikens myter krossade och så vidare. Och Tysklands befolkning är, ja, föga imponerad som befolkning betraktad. De har ju trots allt anledning att hålla sig själva i så att säga sin egen moraliska tukt och förmaning, för de har ju så att säga inte föregått med det godaste av exempel, det mest goda exemplet i alla fall, eller utgjort det mest goda exemplet när det gäller så att befolkningsmässig vilseledning. De har ju inte varit särskilt vakna i den meningen alltså. De har väl varit ganska så plånboksorienterade förefaller. Det är helt omöjligt att tänka sig något annat. Och ja, nu tycker man då att i Sverige är det är en jävla intellektuell sopstation helt enkelt. Och nu kanske man ska vara försiktig från tysk sida, kan man ju faktiskt för en gång skulle säga att som svensk då, att ni kanske inte ska gafflas in i helvete. Det var liksom, det fanns svenskar inblandade i, ja, ska vi säga, två världskrig i vart fall. Och ett kallt krig också. Och det var inte tyskarna så där jävla rappa på att upptäcka. De upptäckte inte ens Reinhard Gehlen på det sättet som man borde upptäckts på. Och ur det perspektiv han borde ha betraktats. Och hans kopplingar till Tede Palm och det här gänget på T-kontoret och Birger Mel, IB och det här. Kom igen nu alltså. Nej, det där duger inte. Men, man får väl hoppas att om Jimmy Åkesson kommer till makten, då blir det förändringar värda namnet till det bättre. Eller så kan man ju skita i det lika bra. Och ja, det här handlar om folkbildning hela tiden. Och Jimmy har inte sagt så mycket genom åren om Investor. Punkt. Jävla slut alltså. Och jag vet inte om skuldmättandet man snackar ofta om eller sådär. Den här förändringen måste komma nerifrån. Den måste komma från individen. Även om förändringen är aldrig så liten längst ner. Så är det så. Jaha. Och i Saudiarabien så har man den djupa staten, även om alla inte riktigt har insett det. Den tycks finnas där ändå. Och det var väl möjligtvis på så vis att vi har nämnt det där vid något, ja, tillfälle kanske. Sådär då. Ja, för övrigt så kan vi väl säga att Al-Amoudi, han ägde den här
fastigheten på, eller genom ett bolag då ägde den här fastigheten på Arsenalsgatan 8C. Den fick han faktiskt sälja då. Eller gjorde han i vart fall. Det var nog fint erbjudande i andra änden 2018 till exempel. Då vet vi vem som var president i USA. Och vi vet vilka som hade funnits i Kina sedan 1894. Och vi vet vilka som är ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet. Vi vet att Five Eyes, som är styrt av en telekominfrastruktur, inte ska hålla på att peta folk i ögonen, för då kanske de får jättemånga fingrar i alla sina ögon och så vidare. Eller som kanske häromdagen, att om man mobbar och trakasserar Kina så kommer man få huvudinslaget. Det här har bäring på samma målgrupp alltihopa. Så är det bara. Nu har en saudisk prins blivit dömd till döden i militärdomstol över kuppförsök. Och ja, vad ska man säga? Alamodi, han satt inlåst i 430 dagar på Ritz-Carlton i Riyadh. Det var en inlåsning som ombesörjdes av Mohammed bin Salman, kronprinsen. Kronprinsen är garanterat väl lierad med både Donald Trump och med Vladimir Putin. Det är precis vad vi har försökt visa hela tiden, men i den meningen så har det ju inte liksom, det blir ju inget fäste i att säga de här tre sitter ihop och därför så, och så vidare. Det ger inget genomslag. Man måste ha större delar av optiken klar för sig innan man kan ta till sig den typen av information. Det duger inte. Grunden är för dålig annars. Och tro mig, jag vet precis att det inte räcker att berätta om Ivar Kryger, bara för att folk ska förstå hur hela det här geopolitiska spelet har gått till sedan 30-talet. Det är alldeles säkert att jag känner till den problematiken alltså. Jaha, Google Cloud och Ericsson går alltså samman för att vässa 5G och Edge-tjänster, och det är ju lite sådär, som sagt, som vi nämnde nyss här, det är ju lite anmärkningsvärt här, de står under kontroll av justitiedepartementet och så vidare, och man måste nästan vara lite blind då om man inte ska se det här sammanhanget nu, utan man måste liksom klara av att förstå att de här grejerna är någonting som kommer fram nu och sker nu som en konsekvens av en planering, en opinionsbildningsplanering. Manegen måste krattas för att bli mottaglig för den information som senare förs in på scenen. Det är bara så. Återigen, det är informationen som är den stora delen av det moderna kriget, och det kan man ju säga är lite svårt ibland att komma ihåg för många, utan de tittar gärna på de här andra grejerna, och allra helst tittar de på den här kinetiska militära verksamheten som är i princip helt menlös idag alltså. Det finns ingen liksom kärnvapen, nu använder man dem liksom. Hur kan man använda dem egentligen? Taktiskt eller strategiskt på ett bra sätt. Vad är liksom finessen med det liksom? Om man säger så här då, om det är så att den här radioaktiviteten som är så jävla farlig, så är det för första så att det är vätebomber som handlar om, och det blir inte så mycket radioaktivitet av dem som det blir av så att säga fissionsbomber eller uranbomber då, och som Hiroshima och Nagasaki skulle då föreställa så i alla fall. Och ja, vad ska man säga? Det vore ju förärligt om man använder dem om det vart någon radioaktivitet. Liksom. Det vore ju för jävligt. Helt enkelt. Mm. För det var ju den här atomvintern som var den hemska där. Ja, men lite grann. 80-talets tongångar och så. Ja, det där är ju... Ja... Det är prejudicerande det här på många sätt som kommer nu. Det är många saker som är väldigt, väldigt klara egentligen. Men ja, vad som är också klart är ju då att Joe Biden, han är en marionett. Han gör saker som de andra i demokratiska partiet, i alla fall rätt många i demokratiska partiet, inte så jävla förtjusta i helt enkelt. Men de kan ju inte gärna kritisera honom nu. Det går ju inte.
Och nu har de ju ändå förstått då liksom att ja, det är uppenbart liksom vad han håller på med. Men de kan inte säga någonting så. Det går ju inte. Risken att de får världens krig på halsen internt, det, ja, det är en uppenbar risk helt enkelt. Och ja, Joe Biden kallar alltså Maxine Waters för senator och kallar den dessutom för Walters, tror jag det var. Och det är ju så dråpligt så det liknar ingenting. Och det är klart att de demokratiska väljarna tycker ju naturligtvis att det här är ju liksom lite pinsamt att ha liksom föreställa att man har röstat på det där. Det, ja. Ja, man får säga synd om man, jag röstar på det, jag tyckte synd om man liksom. Ja, ja, då så. Det finns inte så mycket annat kvar. Ja. Jaha. Och i USA, när vi ändå är där och inne på herr underlivsporslin och hans presidentskap då, så visar det sig då att de här olika maskinerna som är inblandade i de här valräkningsprocesserna är då komprometterade big time. Det har varit massa olika varianter på det här. Allihopa som går noga räknat tycks jag. Så det kan ju ha funnits en poäng med det naturligtvis. Och ja. Och som sagt, stingoperationer är ju som sagt en annan fråga i det amerikanska rättssystemet än vad det är i det svenska. Så det är klart att man har ju då tagit chansen helt enkelt. Och har det funnits folk som har tyckt det var ett lämpligt idé det här med valfusk, ja, då är det ju så helt enkelt. Ja, vi kan väl säga så här att det kommer mer längs den vägen. Oändligt mycket mer. Och det är ingenting som kommer att glädja medierna här i Sverige. De gängse medierna i alla fall. Och det är ju en liten frågan här nu när den här DN-profilen, journalisten, som jag har fortfarande inte sett att namnet är uppe då, så då tar inte vi och pratar om någon namn heller då i den meningen, men ja, blir dömd för då övergrepp mot sina barnbarn och såna här grejer. Och i någon mån känns det som att det är ju inte bara han då i det sammanhanget bland DNs journalister som faktiskt är lite tvivelaktig moraliskt. Det kan man ju säga om man vill vara återhållsam. Ja, det är vad det är, kort sagt. Ja, det här med Donald Rumsfeld, det börjar ju snurra runt här. Och vad ska vi säga? Han är ju en gammal försvarsminister i USA. Och han blev 88 år gammal. Och ja, han satt i George Bushs regering under 00-talet och under invasionerna av Afghanistan och Irak. Och Afghanistan och Irak är ju frågor som fortfarande är aktuella, och just idag så drar ju faktiskt sig USA ur det här, och det är klart nu då det här, och men det kommer vi tillbaka till. Det här var en väldigt fin man, säger George Bush i en kommentar. Och vi ska väl klara ut ungefär hur fin han är och hur mycket fint han har gjort för upprätthållandet av terrorbalansen i det här. Och det är ju lite bra. Det måste ju finnas kärnvapenmakter då, och då behöver de ha kärnkraft för det ska kunna bli någon anrikning av det här uranet då. Det är ju fantastiskt. Och Donald Rumsfeld har inte spelat någon helt obetydlig roll i det här sammanhanget, lika lite som ABB skulle man kunna säga, utan att vara det minsta ja, yvig då. Jättebeslag av kokain i Colombia, och det är det gamla vanliga då naturligtvis, och Colombias militär har beslagtagit 6 ton kokain från en knarklabb i Ljungen, drivna av vänstergerillagruppen ELN, uppger försvarsminister Diego Molano. Och det här är ju lite så här speciellt får man säga, för det är någonstans handlar det här om, ja, det är någonting som har förändrats uppenbart. Varför annars hade de gjort det tidigare? Och vi kan väl kanske tänka oss då att i den här delen så, ja, informationsunderlaget är ju det som är liksom den springande punkten. Och vad är det som har förändrats där då? Man kan googla till exempel Colombia. Och man kan säga så här att Colombia skulle kunna vara en sån stor producent av narkotika då, företrädesvis kokablad eller kokain då.
det är ju svårt att tro att det skulle fungera utan så att säga, tillgång till kommunikationer. Och antal eller så att säga, möjliga kommunikationssätt, det får man nästan se som tämligen begränsat. Helt enkelt, utbudet är lite snävt. Och ja, det här har vi gått igenom på en annan föreläsning då, som handlade om de här narkotikatrafficking-historierna då. Och det är som sagt, det är värt att titta på de här föreläsningarna av det skälet att det här har vi tagit upp i evig åratal alltså. Sådär. Och faktiskt, man, det är inte sådär jättekomplicerat egentligen alltså, det är det inte. Men man måste så att säga lägga lite engagemang på att läsa in sig på. Det är lite namn och det är lite platser och det är lite sånt där som är bra att kunna helt enkelt. Men det finns ju alltid gemensamma nämnare trådar man kan hålla sig till. Och en av de trådarna när det gäller Colombia till exempel, eller Latinamerika, Sydamerika. Det är ju då det här med telekominfrastrukturen, det är kraftförsörjningen och det är utvinningen av naturresurser då. Man kan inte gärna skriva på meritlistan att man håller på med narkotikahanteringen på det viset. Så att jag understödjer den på informationssidan. Det kanske, ja, lite... Det är eljest helt enkelt. Man skriver inte så. Det blir nog bra. Och det är klart att medierna i sin tur då skriver om att det här handlar om en vänstergrilla. FARC då till exempel. Och för de som är lite insatta i de här sakerna så kommer ni ihåg då med Iran-Contras-affären och Oliver North. Och vad det handlade om. Och ja... Och har man fortfarande inte fattat, det vet jag inte riktigt vad man ska säga alltså. Men om man behöver bara skriva Iran-Contras-affären. Eller det räcker om Iran-Contras. Eller då kan man skriva Iran-Contras-Oliver North, så är man hemma med halmen i den delen. Det är så och inget annat. Ja, och det där är bara på ett sätt. Och det kan inte vara på något annat sätt. Det går inte att... Det är vägs ände. Helt enkelt. I det, eller ur det perspektivet också. Där blir sekvenserna väldigt, väldigt, väldigt korta nu. Och det blir de ur alla perspektiv när vi ska så att säga, bryta igenom den här inflektionspunkten och den här globala hydran ska falla samman som en kass soufflé, helt enkelt. Istället för att vara ett global havsvidunder, en kraken. Ja, ja. Bill Cosby släpps ur fängelse. Det är ju helt givet en opinionsbildningsmässig succé alltså. Alla tycker det är jättebra. Givetvis. Men det handlar om folkbildning. Det handlar om folkbildning. Det handlar om folkbildning. Det gör man. Och det är också så att det amerikanska rättssystemet är fortfarande någonting som kommer att granskas. Kommer att saneras. Kommer att förändras. I en sån omfattning som nöden kräver nu. Det är bara så. Man kommer inte hålla på gamla traditioner. För att man inte har något bättre för sig helt enkelt. Så kommer det inte att bli. Helt enkelt. Jaha. Advokaterna som har läckt de här uppgifterna. Det är ju lite speciellt det där. Och några advokater så att säga... Skulle ju aldrig någon komma på att använda då. Och för då skulle ju någon kunna till exempel ha talat om för dem att det blir avlyssning här nu. Och nu ska vi göra så här och så vidare. Så det skulle ju kunna vara. Det skulle till och med kunna vara så att det fanns advokater som hade gjort dåliga saker. Till och med i Sverige alltså. Mm. Och då skulle man kunna så att säga tänka sig att kan man ha hållhaka på de här då? Det kan man ju tänka sig. Sådär, möjligen. Och ja, ska vi säga... Det är väl, ni hjälper oss och vi hjälper er, skriver en ledande person i nätverket till kontot som är kopplat till advokaten. Det. Mm. Men om underrättelsetjänsterna finns med i den här ekvationen då? Hur blir det då egentligen? Och om underrättelsetjänsterna funnits med i den här ekvationen, underrättelsetjänsterna till och med uppfunnit bitcoin för att kunna handla mer ostört. Hur blir det då? Spelar det någon roll eller? Kanske inte spelar någon roll. Jo, det spelar roll. Mm. Här måste man tänka till då.
sådär, lite grann. Svensken dåligt förberedd på krisläge, säger man då från i Aftonbladet då. Och ja, det är ju lite speciellt kanske. Jag vet inte om, ja, vad ska man säga om det till exempel då? Vad är det svensken behöver då? Ja, han behöver ju inte mer förtroende för det här systemet i vart fall. Det är ju helt uppenbart då. Eftersom det handlar om att hantera krislägen då på egen hand. Då är det ju inte förtroendet för det här systemet han behöver ha mer av. Så mycket kan vi vara överens om i alla fall. Ja, och nu är inte jag säker på att den slutsatsen är den primära som alla kommer att dra. Men det får man ju se. Tids nog så är det väl i alla fall så. Jaha, då kommer vi väl upp till bevis då, eller om man säger. Och det handlar ju om det här med, nu kommer ju verkligheten att knacka på dörren då. I den meningen. Det kommer ju bli någon form av konsekvenser av allt det här. Och konsekvensen är ju liksom inte ceteris paribus, allt annat oförändrat. Alltså det är inte det som är konsekvensen som kommer nu, utan det är ju någonting annat då. Så det kommer bli en förändring, det här systemet i sig kan inte hålla längre, så det är bara så. Och ja, faran för de som inte vill se verkligheten kommer utifrån den också då. Och Kinas ledare Xi Jinping firade partiets 100-årsdag med ett tv-samtal på Himmelska fridens torg då igår natt. Då. I talet skickade en varning till omvärlden och sa att tiden då Kina slaktades och mobbades är borta för alltid. Den som vågar sig på det kommer att få sitt huvud sönderslaget, sa ledaren till publiken. Och då kan man väl säga så här, att med hänsyn taget till vad vi redan har sagt i det här myset då om Sveriges förhållande till Kina just då, och det här, det är väl kanske, vi kan väl säga att det ligger i farans riktning nu alltså. Det är inte så att Kina skiter i Sverige, det kan ingen tro i det här läget. Och problemet i Kina till den större delen, det bygger alltså på ABBs verksamhet och Ericssons verksamhet och de svenska intressen som står bakom de företagen. Och det gamla vanliga behöver vi inte kanske resonera kring så där. Det tar tid bara. Och en intressant grej med den här donnan Britney Spears, det är att man får ju liksom en idé om den här flickan med draktatueringen då i då Hans Stig Larssons romanserie där. Och hur hon hålls då omyndigförklarad för att kunna exploateras i olika sammanhang då. Och det är väl inte så där skitlångt bort när man ser det här exemplet alltså. Och Stig Larsson fanns väl inblandad så vitt det är känt i någon form av, var inte han med att starta Expo rent utav sådär, så han kanske hade en insikt för sådär, och sen skete sig på något vis alltihopa där på något konstigt sätt. Det är ju lite udda, måste man ju säga. Och ja, vi måste nog ta och tänka oss att rätt många saker i Sverige är inte som de ser ut. Helt enkelt. De här heliga kossorna, det kommer bli nödslakt alltså. Det kommer bli slaktmass på bultpistol fram alltså. Det är vad som gäller. Jaha, IKEA har designat en rad soffor inspirerade av ständigt växande antalet HBTQ-flaggor. HBTQ-flaggor. Men en kärleksfull inspirerad av den bisexuella flaggan med frasen "ingen tror dig på den" har mer uppmärksamhet än de andra. Jag vet inte egentligen vad man ska säga. Det här är ju naturligtvis, det är ju en enorm backlash på det här. Och av någon anledning är det ju det. Det är ju inte så att de här, så att säga, marknadskommunikatörerna på IKEA är så jävla värdelösa så de inte kan räkna ut det. Det blir ju liksom snett där någonstans. Det blir inte alldeles lyckat, kort sagt. Ja, det går bra nu alltså. Helt oplanerat. Och det är, så att säga, har varit i säck innan det kommer i påse. Och ja, jag vet inte. De här kändisar och annat, det är ju som det är, va? Och att vara känd från fel sida, det kommer ju vara ett begrepp som kommer alldeles säkert i det här. Och ja,
det kommer ju bli uppenbart vad man har hållit på med då. Antingen om man bara har varit dum i huvudet, så är det ju fortfarande ingenting som man kanske vill stoltsera med på det sättet. Och om man ska diskutera allvarliga saker då, ja, alltså det är ju folk som börjar på så att säga en väldigt låg nivå i det här, så att säga, ja, i princip sitter i en skittunna med förakt liksom. Sitt eget inte minst då. Ja, det är som det är nu alltså. Nu är det som det är. Det kommer att finnas de som har gjort någonting och försökt göra någonting. Och så finns det alla andra. Det är de två grupperna. Och det stora problemet alltså för de här andra i det som kommer nu, det är inte vi här i landet som säger att det är inte som de beskriver, det är så här det är. Och som får då rätt i våra postulat i en större och större utsträckning. Så det är inte vi som är problemet för dem. Problemet är omvärlden. Utifrån. Det är helt säkert att det finns rätt många människor som har förlorat rätt mycket. Ja, om vi ska säga nära och kära och saker som de tyckte om och så vidare. De människorna kommer inte att älska svenskar. Och det enda vi kan göra för att hantera det, det är faktiskt att göra det enda rätta. Vi har inget annat val i den meningen. Det är det enda alternativ som står till buds. Det är den enda vägen framåt. Och vi blir ju utgarvade när tidningarna skriver om att det sjungs för dåligt på Allsång på Skansen. Nu för din. Ja. Man kanske skäms helt enkelt. Vem vet. Den dagen kommer. Då skammens rodnad kommer synas på de mest förhärdade lögnhalsarnas kinder. Det är bara så. Jaha. Och Trump, han säger att han har bestämt sig om han ska försöka återfå Vita huset 2024, men han tackade nej till att faktiskt säga om han skulle lansera ännu en presidentkampanj. Och man kan väl lite försiktigt säga så här, att det är ingen idé, precis som jag sagt, det är ingen idé att göra någonting alls om man inte har kommit till rätta med det här valet 2020 först. Och det här gäller naturligtvis exakt detsamma i Sverige. Det är ju rena nyset, och det här är någonting som folk måste begripa nu. Det är extremt viktigt att förstå att vi aldrig har haft någon som helst möjlighet att välja det vi vill. Som befolkning bedraktat. Det måste folk få in i huvudet nu. Och det är inte läge att börja tjafsa om, ja, det har fuskat där, det fuskas där och så vidare och så vidare. Ja, det har det säkert gjort. Men nu, om vi ska göra någonting framåt, då måste vi förändra det sätt som vi bedriver val på. Och hela systemet är ju en riktig jävla styggelse helt enkelt. Det är det ju. Och någonstans i det här så måste människor också börja ta ett ansvar. Och då kan man väl säga så här, det lär ju inte ses framgent som särskilt meriterande att ha gått och vaxa sig alltså. Det tyder inte på någon större vidd på perspektivet. Det gör inte det. Det kommer under inga omständigheter att bli betraktat som någonting som har jävligt klyftigt gjort. Nej. Och det kommer vi tillbaka till i det här igen då, för det kommer tillbaka till massa grejer då. Och nu är det ju så här då, att utslagna tänder från Ryssland och sönderslagen skalle från Kina, utstuckna ögon från Kina och ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det ska fan vara stillsamt patriotisk globalist idag, vad som har skrivit i Dagens Nyheter om familjen Wallenberg. Det ska fan vara det alltså. Oj, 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 oj. Jaha, det är ju lite så där. Det blir ganska tydligt. Fyra nordiska chefredaktörer markerar mot Kinas pressfrihetsangrepp. Och det är ju bara att slicka i sig då för då Peter Wolodarski
och det här gänget. Och den som vågar sig på då att mobba och slakta Kina, de kommer att få sitt huvud sönderslaget då. Och de här redaktörerna för de här olika nordiska publikationerna, de har väl då så att säga sagt sitt i den meningen. Och då, ja, vad ska man säga? Det var i opinionsbildning de håller på med i alla fall. Det är helt säkert, helt säkert. Och frågan är väl då om det är rent så att säga fysiskt eller om det är bildligt som då man ska tolka det där. Och det är ju ingenting vi kan lägga aspekter på heller, även om vi naturligtvis inte tycker man ska hålla på och ta till våld och såna grejer. Men man får samtidigt ha en förståelse för att i andra länder har man, tack och lov, ingen svensk syn på tillvaron i den delen alltså. Eller i någon del kanske. Förmodligen så. Och ja, vi får väl se vad olika intressen kommer att ta sig för framgent. Det lär vi bli varse. Det är ingen snack om den saken. Och ja, vi hoppas helt enkelt på att de är bättre än vad vi har varit. Det brukar ingjuta en viss ödmjukhet i en själv. När man hoppas för, ja, fullt ut att hoppas de är bättre än vad jag är. Det är bra att tänka så faktiskt ibland. Så man inte tror att man är riktigt så bra som man kan tro kanske ibland. Ja, det här med vaccin är ju vad det är, och vaccinbussen med TBE-vaccin, fästing, kommer till Tidaholm, Gamla torget, måndagen, ja, 2021-07-05 då, och finns på plats och så vidare. Vi har ju pratat om de här jävla myggorna och så. Man tar den här gamla handboken i ABC-tjänst och det här och konstaterar då att de billigaste, enklaste, primära liksom, det är fästingar och myggor. Och naturligtvis är det ingen som skulle komma på att använda det för att kunna sälja vaccin sen. Det skulle ju aldrig hända, såklart inte. Det fattar ju vem som helst att det är ju helt, ja, det är löjligt liksom. Så gemen skulle ju ingen vara alltså. Såklart. Det verkar vara dumt. Och ja, som sagt, nationalstatens införande och gränsdragningar i marken, och bara en svensk kung kan vara så gemen efter Westfaliska freden 1648, kan man ju dra som sådär, på tal om vad gemen alltså. I det själva tänket, egennytt och tänket har väl så att säga någon, ja, det verkar ha funnits där, det verkar ha växt och så, men ja, ni hajar, sådär. Ja, av pur godhet och omtanke samt en vilja av renaste altruism gör de barmhärtiga samariterna sig tillgängliga för det allmännas fromma i form av individuellt injekterat sjukdomsskydd. Det är pietetsfullt uttryckt helt enkelt. Bra sammanfattning, Conny. Ja. Ja, det är ju, det här är inte lika roligt för det är jag som har skrivit så här. Men i alla fall, vi tar upp det där ändå med de här jävla kärnvapnen då som alla håller på och gafflar om hela tiden. Och kan man säga så här att det finns ingen militär, operativ, strategisk mening med kärnvapenanvändning. Och de intressen som har dragit nytta av det kalla kriget är nog inte så överdrivet förtjusta i exempel på vad en överexponering idag skulle kunna innebära i ljuset av radioaktiv damm, dams innebörd 9-11 då och så vidare, fast bakåt i tiden då. Och det är klockrent, det här är från 2019, 1 juli och ja, jag har ju hållit på att ta det här och så. Så när exakt ett kärnvapen kommer till strategisk eller taktisk nytta inväntar alltså fortfarande sin förklaring i seriösa militära termer och doktriner, och den består alltså inte av MAD då, det är den Mutual Assured Destruction. Så, men det är jag som har skrivit så det är inte så särskilt roligt, men det kan vara bra att tänka på i alla fall. Och ja, sådär. Lite viktigt till och med så där. Vad är det de håller på med? Hur är det här egentligen med kärnkraften? Och så vidare. Och så kan man ju säga så här. Nu när man bollar upp då för det här. Att det ska bli sån energibrist då. Eller det går åt så mycket el och så vidare. Och då kan man säga så att den primära slutsatsen i den delen. Det måste ju absolut bli då att. Ja, men vi kan ju inte gärna sänka den produktiva delen. För då fattar ju vem som helst. Liksom till och med en svensk. Att det går nog inte så bra. Det är den vi ska leva på. Så det går inte. Då får vi ta den tärande delen då.
iter sådär. Då kan man ju säga så här, det är ju inte Norrland som ska släppa på elen i alla fall. För då blir det ingen produktion gjord annars. Alltså det, så kan det inte vara. Och ja, men då blir det någon annan då. Vad kan det vara för någonting som drar mycket ström och sådana här grejer och så vidare. Så, ja, men vad säger som Stockholm kanske då? Eller de här servernissarna och hej och hå. Mm. Och sen får vi se hur det blir. Och man skulle väl kunna säga att en kanske inte helt, eller ja, värdelös gissning i alla fall, inte helt värdelös gissning, skulle kunna vara så att det blir lite mer kärnkraft framgent och den kanske möjligen inte är liknande till effekten mot vad som tidigare har beskrivits. Så kan vi väl säga då sådär. Och kanske till och med är så att vi skulle kunna få Östersjön att fungera igen då, om man då fick ut lite mineral, eller så att säga den mineralcykeln och så vidare i Östersjön från älvarna istället för att, ja, för det är därför det är som det är då. Mm. Ja, precis. Och människor som tror de ska förstå en lösning utan att begripa problemet är en inte obetydligt stötesten för utvecklingen. Ja, ni förstår. Förstår man inte, så att säga, då blir perspektivet snävt om man inte förstår de omgivande perspektiven. Så. Men jag tror jag har, så här, jag tycker fan jag säger det rätt ofta. Och ja, sådär. Men nu är det i alla fall som det är. Och nu blir det rätt så tydligt. Den här Gary Lineker, en gammal fotbollsspelare, han tyckte det var för jävligt med det där röda kortet. Och vi drog oss till minnet då att det här röda kortet, det var ju en sån händelse som inträffade här bara för någon vecka sedan, att någon blev dömd för att ha spelat på det där, någon spelare själv då i det här. Och det vore väl kanske, så att säga, monumentalt jävligt då om det visar sig då att det har varit spel på det här röda kortet till exempel. Det skulle ju vara förargligt. Faktiskt. Och ja. Vem vet. Sverige fick stryk av Ukraina. Ukraina kommer vi tillbaka till i det här. Och som vi har sagt. Sveriges väg upp i ljuset. Rampljuset. Stort alltså. I alla fall. Vi kan inte utesluta att det blir Ukraina som leder in det där. Det fanns en anledning till att man en gång i tiden i Ukraina hade idéer om att göra Carl Bildt till premiärminister. Han blev sedermera hedersambassadör för ekonomi och demokratiutveckling. Det har gått jävligt bra. Och han hade två jävligt bra parhästar också. Göran Persson och Jan Eliasson. Jaha. Nej men, vi säger det då. Perfekt. Perfa liksom. Ja, ja. I försvarsindustrin, eller i försvarsmakten, så backar man efter kritik. Alltså diskrimineringsombudsmannen, DO heter han, inte bara det, har beslutats att sättet som försvarsmakten sållar bort personer med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, NPF, som till exempel ADHD, är diskriminering. Och ja, det kan man ju kanske tycka om man backar och lägger sig på rygg direkt. Och vad ska vi säga? Och vi har väl ändå kommit överens om ganska långt gånget att det här med att ha ett politiskt försvar, det är väl kanske inte sådär skitbra då. Man säger som det är knappast bra för konstitutionen och knappast bra för medborgarna. Och således inte bra alls då. Och ja, men det spelar ingen roll. Vi har politiserad militär och vi har ju en ÖB som går i Pride-tåg och vi har en militär underrättelsesäkerhetstjänstchef som sitter och tycker att MeToo är jättebra och så vidare. Så det blir ju inte mycket löjligare än sådär. Det är helt otroligt. Det är många gamla militärer som verkligen tycker det här är vansinnet inkarnerat just nu. Och så då kommer frågan att resa sig. Vad bör vara eller verka ledande i sak? En ADHD-diagnostiserad ska komma, annars kan du ha samma rätt att dö i strid, det är såklart. Visst, det ska man ringa. Men problemet är ju det att den rättigheten får inte utgöra en möjlig skada för andra, alltså. Så. Det är liksom inte självändamål, den rättigheten.
Den får inte, den rättigheten får inte bli någonting som utgör en fara för andra. Och det måste man tänka till på här nu. Och sen kan man ju säga så här att i framgent så är det ju kanske något ännu mer, eller ja, det är ännu mer oklart vad egentligen är den typen av organisation och så vidare. Den är ju i sin nuvarande tappning, och det här med att vakta opiumfält och de här grejerna eller hålla på med, ja, så att säga, utbilda då moderata rebeller, eller vad man nu väljer att kalla dem för då, för att terrorisera och trakassera olika länders folkvalda församlingar och så vidare. Det där är liksom ingen bra grej. Och det kanske vi ska sluta med helt enkelt. Och försvarsmakt ska väl först och främst se till att upprätta försvaret av landet då. Och i den meningen är det naturligtvis så att det är landet mot yttre angrepp, det är landet mot inre angrepp också. Så är det också. Och sen ska den i övrigt vara då skydda befolkningen eller skyddande för befolkningen. Och det i sin tur kan man ju då, så att säga, inkorporera i att man håller på med ja, så att säga, samhällsfunktioner då i nödsituationer, så krishantering och sådana här grejer. Absolut. Och det är jättebra. Men det här som vi har hållit på med nu och, ja, så att säga, och vad vi håller på med under det kalla kriget, det kanske vi ska, ja, så att säga, lugna oss lite mer framgent. Det har inte varit ett stort framgångskoncept helt enkelt. Utom då för vissa ekonomiska intressen som faktiskt håller på med det här just av den anledningen främst. Bara så. Och ja, det är värdegrundsbakfylla big time, eller ja, självbildsrevisionsentré kan man ju säga också. Industrisatsningarna i norr kräver nästan halva Sveriges elförbrukning, och det kan man ju säga, det är folkbildning. Lösningen är lika enkel som uppenbar i och med att det är Norrland som försörjer resten av landet, och det kan man inte stänga ner elen helt enkelt. Det är elransonering och prishöjningar big time som gäller för resten av landet. Ja, det är väl så. Återigen, det är samma sak, det är snävt här, du svänger snabbt i hockey. Och det här håller just på och börjar, och ja, den här radikalvänstern, Silicon Valley-eliten, den kommer att lida grovt nu alltså ekonomisk. Och ja, det här censurhistorien som big tech-företagen har, men det kommer upphöra. Och det är precis som vi har sagt det en miljon gånger nu. Och ja, jag kan himla med ögonen hur mycket som helst, och det gör jag ju ändå naturligtvis. Så, och ja, det är bara att stå på. Och det är samma jävla figurer. Det är samma modus operandi, det är usual suspects och så vidare i det här. Och ja, det är i alla fall fantastiskt att få hålla på med det här tillsammans med er just nu. Det är helt klart det bästa som har hänt i mitt liv på det viset, i de sammanhangen. Och jaha, en domare bestämmer sig för att ja, och så att säga, avklassificera massa dokument gällande Ghislaine Maxwells och hennes affärer, inkluderande Jeffrey Epsteins relation med Clintons och hur de har finansierat det här och fått finansiering från Clinton Global Initiative och Clinton Foundation. Och de här historierna vet vi vilka som är med och finansierar, och ja, vad ska vi säga? Ska vi ställa frågan hur mycket pengar har Epstein fått av Postkodlotteriet? Är det någon som vet, eller? Gåte upp och gåte ner. Glåne. Ja, men alltså, nej, nu, alltså, ja. Är det någon som inte vet hur man kopplar Epstein till Handelshögskolan? Är det någon som inte känner till då kanske Barbros Finest kanske, eller Enbom Barbro, ja, kanske är långt bort i kungahuset här, Ghislaine Maxwell långt bort ifrån sin pappa, hade han något register för utpressning, finansierades han från Hambro han kopplar till. Så det går ju liksom ihop hela tiden. Det spelar ingen roll åt vilket håll man springer. Man kommer ändå tillbaka till samma punkt. Det är bara så. Och då ska man tänka sig så här.
Det är liksom inte Epstein som är Xi Jinpings stora problem. Det är inte det. Det är inte Rothschild och brevduvorna. Heller. Det är inte någon judisk konspiration. Heller. Och, men det tråkiga är ju då liksom att det spelar ingen roll hur många gånger man säger det här egentligen, för det har ju sagt miljoner gånger. Ja, och det är fortfarande ett antal människor, de vill inte höra just att man säger det där. Utan, men då kan man tänka sig att Kent Werner måste nästan vara stacklad, eller åtminstone lite dragen i örat. För att han ska stå och säga att det är faktiskt Soros som bestämmer över Wallenberg, fast alla kan läsa att det är tvärtom. Boverheden. Ja, whatever liksom. Det må vara som det är, det går som det ska, och det är perfekt. Ja, Ryssland kommer att, så att säga, tillsammans med USA planerar det här eventet och det här 20-års jubileet, ska man väl kanske inte kalla det för egentligen, men det kanske man ska. Även om det var fruktansvärd händelse på det viset. Alltså det gick massa människoliv och så skit. Sådär. Och Black Eagle Trust Fund och så vidare. Och de här grejerna, de har jag pratat om i så många år, så jag kommer inte ens ihåg många år det längre. Men hur som helst så blev det ju den här monument då faktiskt, som man från ryssarnas sida överlämnade till amerikanerna då. Och det gjorde man 2005 då. Mm. Det var Vladimir Putin som gjorde det här då. Han var med på den ceremonin, var han också. En annan som var, så att säga, ganska engagerad i de här frågorna, hur de egentligen gick till när de här byggnaderna rasade, det var ju då den här byggnadsentreprenören då, Donald Trump på den tiden, som byggde hus i New York. Han uttalade sig om att det här är ju jättekonstigt, alltså den här ramstrukturen, det är inte en chans att det här, den har sprängts ner, punkt slut alltså. Möjligen kan det ju vara så att Donald Trump och Vladimir Putin på något vis delade åsikt i den frågan då. Det kan ju vara så. Det är en möjlighet i alla fall. Och då kan man tänka sig så här. Och det tar sig liksom lite ordentligt här. Kopplingen mellan Donald Rumsfeld då, den här som avled, den 88-åringen där. Så han satt ju då i styrelsen för ABB då, tidigare också. Och han är ju lite så här speciell grej, och ABB tror jag faktiskt då kanske många känner till då i USAs statsförvaltning. Det kan ju vara så. Alltså kanske Ericsson också. Vem vet. Ja, och om den här Donald Rumsfeld var med och så att säga aggregerade det här kriget mot terrorismen, det kommer vi tillbaka till alldeles strax, vad det här var för någonting egentligen. Och då säger så här en FN-vapeninspektör då, som är amerikan då, han säger så här: två gånger var jag då så här i nära kontakt med för detta amerikanska försvarsministerns modus operandi att skapa och manipulera underrättelserna eller information och underrättelsetjänster så för att starta krig alltså. Och ja, det är så illa så djävulen måste se sig om över axeln alltså. Mm. Så illa är det ju. Och det ser ju inte så bra ut. Men han dog ju nu i alla fall. Men i alla fall. Han är inte med ute upp. Eller öppet i alla fall. Om han nu dog. Ja. De här svenskarna har ju sina egna problem då naturligtvis. Och ett av de stora problemen nu, det är ju då det här IQ-testet. Alltså det här corona-projektet alltså. Och flera svenskar har under dagen haft problem med sina vaccinationspass och har fått ställa in sina resor. Och statsministern, nej det gör ni inte alltså. Men, ja, det är folkbildning alltså. Det är folkbildning.se, fast det är ett IQ-test det här året. Och ja, det var ju otippat att det skulle bli just så. Byggt på ett PCR-test som inte fungerar och så vidare och så vidare. Ja. Och tillfrisknat av corona lyckas de skriva någonstans också igår från Folkhälsomyndighetens sida, och det verkar inte särskilt trovärdigt. Och ja, så att säga, om ni kör upp det och problem med covidbevisen, det känns hemskt tråkigt, säger folk. Då, så här, 100 000-tals svenskar vill ha sina covidbevis, och ja, man vill ju inte höra att det är 100 000-tals. Man har sagt att det var 4 000 som, då hade man kanske, jag menar, 100 000-tals, det verkar
Så dumma huvudet får vi hoppas att inte den svenska befolkningen är. Det är nog mer okej om de bara sitter still och är lite osäkra på vad de ska titta åt för håll. Va? Men det kommer också att ge sig nu alldeles snart. Jaha, och vi har väl det här så att säga, problemet med Donald Rumsfeld och vad han har gjort och inte gjort. Och det är nog speciellt så det räcker att bli över i förhållande till ABB. I förhållande till de så att säga, kärnvapenmakter som ska bli då ett hot på den geopolitiska spelplanen. I alla fall för, ur opinionsbildningsperspektivet. Vad det är i verkligheten, det är naturligtvis en helt annan femma. Men det gjorde vi så att jag satte ihop det där lite lätt. Och så går inte att snacka om, för det är till och med, det är bara taget från Wikipedia då. Och det kan man ju tycka är speciellt. Men bara ta så långt har vi kommit nu, så det finns öppet på Wikipedia, går inte att förneka. Och det innebär att det allmänna medvetna har kommit otroligt långt när det räcker bara de små substansdelar eller delar substans som behöver tillföras för att se en jättemycket större bild. Då har det gått långt alltså. Och ja, den här blinken då, blinkfyren då, han är rätt bra också. Det är uppenbar optik som han håller på med. Han tycker att amerikaner kan nu bestämma själva vilket kön de har på, i passet alltså. Mm. Men det blir ju perfekt. Alla gifter sig i en enda stor familj och ingen har kön längre. Ja, det är väl ingen dum idé sådär alltså. Då kan vi säga att då skiter vi de där grejerna överhuvudtaget faktiskt. Vilket då är en del av folkbildningsprojektet som faktiskt förklarar att det där är bara till för polarisering. Och ingenting annat. Alltså när Athanasius och de där hystade ut. Ja, efter Nicaea är där 325 efter Kristus där. Så, och drog iväg alla de här jävla evangelierna som blev döda havsrullarna. Då kan man ju säga så här att då hade man klart för sig att den primära indelningen man måste grunda någonstans för att hålla på med den här polariseringen och dualiteten. Då, en bra grej, då är naturligtvis kön då. Hälften kvinnor och hälften människa. Där hugger vi liksom. Så, ja visst. Och där så att säga, ja, i någon mån så kan man ju säga att den patriarkala tanken föddes där då så att säga. Och den så att säga, så understödde man ju kvinnorna hela tiden, men bara så mycket som de inte vann hela tiden. Så det var så samma banala skitmodus operandi som alltid. Det är ingenting annat. Ja, hur som helst. Och nu har då blivit ett litet gnissel i maskineriet där när då Blinkis här, han tycker att de kan välja kön då sådär. Ja, men då är det ju jätteenkelt, då väljer vi allihopa samma kön ju. Så kan vi inte träta om det mer. Det blir ju finemang. Eller? Ja, men vad är problemet? Ja. Omöjligt att förändra den unkna arbetskulturen. Martin Norrgård berättade varför han lämnar Finland. Det här är en jävla vallalirare alltså. Och du vet, ni vet den här Florvallan och skidförbundet och allt det där. Och den bistra verkligheten kommer nog visa sig ha bäring på vad Arne Ljungqvist har hållit på med. Så är det. Och det är inte, ska nog inte helt lämnas därhän tanken på att de här vallalirarna faktiskt har någon del i det där. Så är det ju. Vad kan det vara för någonting, tro? Vad kan det röra sig om egentligen? Mm, intressant. Det kommer fram. Säkert. Stackars Annie ska bli statsminister. Analys. Nu riktas fokus mot analys. Kungen eller drottningen. Annie Lööf. Ja, nej, det kan man inte säga. Men hon har ju varit på Bilderberg i alla fall. Och det kan ju vara så här faktiskt med Annie Lööf. Att hon är ju en sån marionett som har så att säga klätts på alla de här implementeringsorganisationerna. Alltså de såna här verkställighetsorganisationer. Hur ska så att säga den politiska kosmetiken se ut i de här sammanhangen då? Och det är därför man har trilaterala konventioner, man har utrikespolitiska instituten och man har Bilderberggruppen då till exempel, och så i någon mån har man också Atlantrådet där, Atlantic Council, och det är väl bara att titta på närvaron hur mycket Carl Bildt och
Wallenberg det finns va, till exempel som parter i det här. Det finns ju ett antal andra också svenska naturligtvis, men det är väl de mest tydliga då i det här. Och då kan man ju säga så här, det är i de här tiderna om det gäller att ingjuta förtroende för systemet och så att säga inte förlöjliga systemet mer, då kanske man inte ska ta Annie Lööf då, som är väl trilaterala kommissionmedlem, och hon är väl Bildberg deltagare också då. Så. Och dessutom så är det väl så att Annie, hon är väl inte okysst ändå, hon är ju i alla fall mamma, men det var väl hon har haft ett tidigare liv också som är, ja, väl så omtalat skulle man väl kunna säga, och det är möjligt att det finns bilder eller det är möjligt att det inte finns bilder och bevis på olika saker så här. Och ja, men i det här läget så känns det ju som mer, om hon blir statsminister nu så kan vi nog vara säkra på att den delen i alla fall kommer mättas, behovet av sånt. Det kan man väl utgå ifrån att underrättelsetjänsterna har en och annan hållhake på henne. Det kan man nog utgå ifrån. Och vi kan också utgå ifrån att de här underrättelsetjänsterna, de är i händerna på andra intressen nu än vad de var tidigare när hon åkte på de här grejerna. Det kan vi också vara säkra på. Den här kontrollen över Ericsson är så att säga mer central än vad man kanske först tänker sig. Och det får man hålla i minnet alltså hela tiden. Det är lite grann det där, när tog då, eller, ja, amerikanska justitiedepartementet kontrollen över Ericsson? När exakt? Vad hände? Vad hände sen? Och så vidare. Vem gjorde vad? Och så vidare. Om vi kollar på det här med Lukashenko och Vitryssland och så vidare i förhållande till när man öppet tog kontroll över Ericsson. Det är liksom en bra brytpunkt. Och sen kan man ju dra en repa till bakåt, och då kan man ju säga så här, det här så att säga, exekutivorden som skrevs angående valfusk måste också rimligtvis inkludera ett övertagandet av Ericsson. Annars hade det inte alls kunnat fungera. Så det var ju liksom en mycket längre planering i det här. Och där kan man ju säga då att när då Donald Trump och Vladimir Putin finns inom ramen för samma fråga i det här redan 2005, så börjar man få ett intryck av att det här har nog faktiskt en rätt så lång historisk planering. Så. Och det är ju bra att ha med sig tanken på det. Och att det här håller på att spåra ur och blir då så att säga jävligt tät sekvens. Alltså, det kan man ju säga är, ja, belagt bortom alla tvivel då. Och ja, eller optiken är långt bortom det helt uppenbara vad det formuleras. Så helvetet har frusit i is över den mest radikala och galna av alla amerikanska politiker. Ja, New York Citys borgmästare de Blasio har efterlyst en valrevision på grund av valfusk. Alltså, det är 135 000 röster för mycket eller för lite. Ingen vet riktigt vad. Och ja, New York City valet till borgmästare har förvandlats till en liberal mardröm. Och ja, när de Blasio sitter och skriker på sånt här då, eller när, ja, sådana som Chuck Schumer och när, ja, det här gänget alltså sitter och ropar efter sånt, och ja, då har de förstått vad som kommer. Då har de förstått vad som kommer. Det är inget annat. Och ja, det har ju varit en toppenvecka det här, precis som vi sa att det skulle bli för techjättarna, och vi började med att säga det också. Och under valcykeln 2020 så upptäckte en doktor Shiva Rurai att Twitter har byggt en speciell portal som erbjuder vissa statliga enheter att myndighet kan flagga och ta bort innehåll som de ogillar av någon anledning, som det som en del av vad de kallar Twitter partner status. Men nu finns det bevis för att Twitter inte är den enda techjätten som bedriver den typen av samordnat beteende för att godtyckligt tysta och censurera och diskriminera röster. Ja, det kan man ju skriva under på att det verkar rimligt. Ja, visst. Och det kommer naturligtvis att komma fram, och det kommer få sina konsekvenser ytterligare då. Och man kan väl säga så här, vad sa vi nu om Donald Trump? Han sa att de skulle lida finansiellt. Det sa man. Ska vi gissa på att de som kan belägga att de har blivit belagda med det här i alla fall kommer finnas med i någon form av stämningstalan mot techjättarna. Det kan man väl säga.
är trovärdigt. Och då kommer det bli kännbart om det är många. För det är ju rätt många som kan uppvisa en verksamhet som ja, har blivit lidande helt enkelt på grund av det här. Och det är nog bra att komma ihåg faktiskt. Aha. Och vi har hittat liknande privilegier och, som de demokratiska regeringsenheterna ges av operatörerna på YouTube och Facebook också. Det känner vi speciellt till faktiskt. Och i detta fall kan stavas slutet på den här CDA 230. CDA 230 är bestämmelsen i Communication Decency Act från 96 då, som ger internet- och sociala medieföretag laglig immunitet mot stämningar på grund av det innehåll som de publicerar. Denna bestämmelse i lag ger företag som Facebook och Twitter ett sätt att avvisa rättegångar. Men det ger dem också möjlighet att agera med straffrihet så att deras handlingar inte kan ifrågasättas juridiskt. Dessa företag har enligt sina motståndare missbrukt denna immunitet genom att undertrycka motsatta åsikter, särskilt konservativa åsikter, synpunkter och journalistik. Och ja, det här är någonting som nu kommer att tas till sin spets i delstatsregeringen i Massachusetts. Och ja, det är väl ungefär som vi har postulerat, eller ungefär, det är inte alls ungefär, så det är exakt vad vi har sagt att det ska bli. Och det är ju naturligtvis det inte så lätt för dem att värja sig mot det där. Och man kan väl nästan vara helt säker på att man kommer så att säga säkra tillgångarna i de fallen när det här så att säga har kommit lite längre fram på linjalen. Så. Jaha, och det blir ju inte så bra för djupa staten då med öppna ärliga val då, när då i ja, när i Arizona då får rätt i att med de här vallagarna man infört för att skydda valintegriteten faktiskt håller streck ända upp i högsta domstolen, och nu skriks det ju otroligt gälla toner från olika håll, och det kan man ju tänka sig är på goda grunder då, för de har väl inte sådär skitbra samvete hela tiden i alla fall. Ibland kanske de har det, jag vet inte. Den historien med Kina är ju naturligtvis en gammal svensk artikel egentligen. Och Taiwan är någonting som berör Kina hårt nu. Och man kan väl säga så här att det är som det är. Man behöver inte vara Kalle Blomqvist för att författa det. Man kan chansa rakt av och googla på det sökvis på det sättet. Och Taiwan är officiellt rubriken. Officiellt republiken Kina och en stat med kontroversiell politisk status som omfattar ön Taiwan i Stilla havet och några mindre öar, bland annat Pescadorerna, Jinmen och Matsuöarna, och Taiwan gör anspråk på det kinesiska fastlandet som sedan år 1949 hävdas av Folkrepubliken Kina. År 1945-71 företräddes Taiwan, även fastlandskina, i FNs generalförsamling och FNs säkerhetsråd. 1957 undertecknade första kontraktet mellan Ericsson och Taiwan Railways, och detta levererade ett CTC-system, och sen har det hållit på så det gamla vanliga, och ja, de kontrollerar telekominfrastrukturen där helt enkelt. Så är det med den saken, och det kan man väl fatta då att kanske inte då, ja, vad ska man säga, ja, ja, det här är jättestort alltså, och de är jättedjupt nerborrade överallt helt enkelt. Och att inte Kina vill ha det där inombords så att säga, det är ju jävligt konstigt alltså. Ja. Men ja. Har Peking verkligen missat att Sverige är en del av systemet då? Nej, det har de inte faktiskt. Ja, och de kinesiska utrikesdepartementet har slagit tillbaka på Five Eyes-alliansen och varnar för att inte blanda sig i Kinas interna politik, precis som att det finns fåtal svenskar som lägger sig in i angelägenheter och så vidare. Och oavsett om de här Five Eyes-arna har 5 eller 10 ögon, så länge de vågar skada Kinas suveränitet, säkerhet och utvecklingsintressen, måste de vara försiktiga så att de inte får sina egna ögon utstuckna, sa de en gång där. Och ja, och sen var det ju det här brutala viset, och så var det inslaget huvud och den här skiten. Och ja, det är ju vad det är helt så. Och ja,
Det blir bara mer och mer tydligt och det är bara patetiskt att se alla de här som försöker tjattra hit och dit nu. Och dra bort det här till pizzagater och judekonspirationer och allt vad fan det är. Räcker det inte snart? Alltså, allt det här kan finnas utan de där grejerna. Och de där grejerna kan absolut inte finnas utan de här funktionerna. Det är så. Men ändå väljer de att fortsätta tjattra. Ja, så det är lite tråkigt sådär. Och ja, här har vi en jävla lustig pryl alltså att Kina har framgångsrikt utrotat malaria efter en 70-årig kampanj för att bekämpa den dödliga sjukdomen. Ja, ja. Och det var ingen mindre än generaldirektören Tedros som var i farten där från WHO. Ja, och har fått då malariafria certifieringen. Från Tedros, det är han från Umeå universitet alltså. Gensax Tedros. Och det var de jävla myggorna nu igen alltså. Vem vet? Vem vet här alltså? Och hur det har hållits på? Kan det det, va? Det är ju konstigt. Det är ju konstigt. Kan det vara så illa alltså? Vi kan säga så här. Vi ska inte utesluta att det är så illa i alla fall. Det ska vi inte. Vi ska inte tro gott om dem. Eller någon egentligen. Vi ska vara säkra på vad vi tror på. Annars ligger vi lågt med ställningstaganden. Det brukar vara bäst. Sådär. Jaha, och som sagt. Amerikanerna har lämnat den här background base då. Och det är ju lite speciellt nu i tiden skulle man väl kunna säga. Och USA och dess NATO-allierade inledde en militär operation i Afghanistan 2001, alltså i anslutning till 9/11. En del av operation Enduring Freedom, ett svar på attackerna på den 11 september 2001. Alltså. Den 1 januari 2015 ersatte Resolute Support-uppdraget stridsoperationen. Washington och talibanerna undertecknade ett fredsavtal i februari som bland annat föreskrev att alla utländska väpnade styrkor skulle dras tillbaka från Afghanistan i utbyte mot att talibanerna minskade våldet och garanterade att landet inte skulle bli en säker fristad för terrorister. Och i maj började USA dra ur den sista styrkan ur Afghanistan. Biden-administrationen lovade inledningsvis slutföra truppens tillbakadragande den 11 september och avslutade den 20-åriga operationen. I slutet av juni rapporterade media att USA kan avsluta uttåget inom några dagar, men upp till 1000 man då ska vara kvar för att skydda flygplatsen och amerikansk diplomatisk närvaro. Det kan ju vara lite sunt att ha faktiskt i det här. Och ja, det blir bara ännu bättre såklart då. Vi minns det här med vem som var då försvarsminister i USA vid det här tillfället. Det var han Rumsfeld och då så kommer vi in på Kim Kalsong då, eller Kim Jong-un. Och han har gått ner i vikt och det är alla upprörda över. Det är ett järtecken för att nu kommer det bli matbrist i då Nordkorea och enligt västerländska medier så är de... nordkoreanska medborgarna är väldigt oroliga för det är väldigt fint att ha en fet statschef då sådär och det kan man ju kanske undra om det verkligen är sant, men vi tar dem på ordet såklart nu. Vi tänker på ABB och Donald Rumsfeld samtidigt som vi pratar om Kim Jong-un och varför gör vi det då sådär? Jo, därför att USAs försvarsminister Donald Rumsfeld, han satt i styrelsen för ABB när det tog hem reaktoravtalet med Nordkorea värt $200 miljoner, rapporterade den brittiska tidningen Guardian. Det här sker alltså 2003 då ungefär. Under strecket i TT, en artikel publicerad i Svenska Dagbladet, står det så här. Rumsfeld med i ABBs Nordkorea-affär då. Aha. Reaktoravtalet var den del av den tidigare presidenten Bill Clintons försök att få Nordkorea positivt engagerad med väst. Tanken var att minska spänningarna på den koreanska halvön genom att erbjuda olja och lättvattenreaktorer i utbyte mot att kärnvapeninspektörer fick tillträde till landet. År 1909 besökte dåvarande ABB-chefen svensken Göran Lindahl Nordkorea för att offentliggöra bolagets breda och långsiktiga överenskommelse med kommunistregimen. ABB öppnade ett kontor i huvudstaden Pyongyang och reaktoravtalet skrevs under 2000. Man skulle nästan kunna tänka sig att någonting hade varit i säck innan han kom på så här, va? Hur som helst.
Enligt The Guardian låter Rumsfelds kontor meddela att han inte minns. Han inte minns att ärendet drogs för styrelsen någon gång. En talesman för ABB säger dock till tidningen att styrelsemedlemmarna informerades om projektet, vars syfte var att leverera system och utrustning för lättvattenreaktorer. Kort efter det att Rumsfeld blev försvarsminister satte president George Bush punkt för Clintons Nordkorea-ambitioner och lät meddela att han inte litar på landet. Och så här. Och ja, i höstas då 2003 där, så hoppade Nordkorea av icke-spridningsavtalet om kärnvapen och sa att inspektörer inte längre var välkomna. Något som har lett till en kris mellan USA och Nordkorea. Det var inte alls riggad alltså, inte det minsta. Nej, nej. Och Rumsfeld har stämt in i George Bush retorik alltså då. Och försvarsministern har kallat Nordkorea för en terroristregim på gränsen till sammanbrott och som är på väg att bli en spridare av kärnvapen. När Bagdad föll i april då, 2003, sa Rumsfeld att Pyongyang borde lära sig läxan. Och då måste man tänka så här. Så skyddsmakt kallas den stat som skyddar ett lands intressen i ett tredje land när dessa länder själva saknar diplomatiska förbindelser. Sverige är skyddsmakt åt ett flertal västerländska länder i Nordkorea. Alltså vi säljer inte bara reaktor och reaktorutrustning dit. Alltså vi är skyddsmakt åt de västerländska länderna också. Ja, bland annat de övriga nordiska länderna, de baltiska staterna samt USA och Kanada genom den svenska ambassaden i Pyongyang. Sedan sommaren 2012 är även svenska ambassaden i Iran, Irans huvudstad Teheran, skyddsmakt åt Storbritannien då den brittiska ambassaden tidigare stormades till följd av ökade sanktioner mot Iran på grund av landets kärnkraftsfråga, dit ABB också har levererat reaktorutrustning naturligtvis. Vem annars? Ja, sådär. Och man valde samtidigt till att representera iranska intressen i Storbritannien. Sverige har även tidigare för tillfällen varit skyddsmakt åt Storbritannien i Iran, såväl 1980 i samband med islamiska revolutionen och under en kort tid 1988 Salman Rushdie-affären. Och det här kan man väl säga konkluderar rätt mycket vad det här handlar om. Vem fan kan det vara som bestämmer? Vem kan det vara som bestämmer i det här? Och vem finns med under hela, vilka intressen finns med under de flera decennier så här som man ser på en gång? Vad kan det vara? Och som sagt, 2018 så sålde ett Amodi-företag Arsenalsgatan 8C. Det verkar helt otroligt att det skulle vara frivilligt. Ska vi gissa på att arkiven finns där också nu? Och att de sen, åtminstone dess, förmodligen tidigare, inte har tillgång till sina egna arkiv längre. Varför skulle Amodi göra på det här viset? I den tiden, med den amerikanska presidenten. I den situationen som har varit. Vad som sedermera kom att hända med Amodi. Med utvecklingen för den djupa staten. Kom igen nu. Det är bara att tänka efter. Det är bara att vara noggrann i den delen. Ukraina har gett upp sig själv helt och är kontrollerad av väst. Och det är ingen mening att möta Zelensky, säger då Vladimir Putin i det här läget. Och ja, vad ska man säga? Det styrs ifrån väst. Och han är lite mer återhållsam i pekningarna var det här styrs ifrån nu. Men å andra sidan så är det som vi har sagt att det är ju faktiskt Ukraina det handlar om. Så han behöver ju inte peka. Han står ju där, han är ju redan i diskussionen så att säga. Det är väl bara att stå på. Det är ju inte så precis att någon kommer missa vem som har hand om telefonerna i Ukraina. Vem som sköter avlyssningen av de här grejerna när presidenterna pratar med varandra. På de här avlyssningssäkra linjerna. Som sedermera läcker. Nej, så är det ju. Och med det, kära vänner, så får vi väl anse att dagens mys är till ända. Och som ni själva förstår så kan det ju bli brandkårsutryckningar nu under helgen. Och ja, det är ju händelserikt så det förslår. Och det här är en vecka som tar slut med en söndag, va, tror jag det är.
Det gör ju oftast veckor nu för tiden. Och det i sin tur innebär ju någonstans att det är den 4 juli tror jag. Då. Och det borde i sin tur innebära att det är någon form av nationaldag för något land eller sådär. Kanske. Och det har ju inte flaggats ett skit för någonting i samband med det. Vilket i sig kan tas som ett tecken på någonting. Och det ska vi hålla i minnet. Med det, mina vänner, tack för att ni hänger med. Tack för att ni följer kanalen. Tack för att ni går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er och blir bättre på att formulera er. Tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och med det önskar jag er en verkligt trevlig helg. Och jag hoppas att ni får fint väder och låter verklighetens ljus lysa på er.